Så, hjälp mig åt att lyfta på spinebågen här. Är vi loss? Jag tänkte vi lyfter på 3 då och jag räknar. 1, 2, 3. Sen kan vi ta isär den här spinebågen. Ja. Kör vi bort spinebågen här. Hej, Jessica heter jag läsare. Hur känns det? Det går bra andas? Ja. Ja. Jag tittar på när jag ser ingenting. Det ser fritt ut. Då kollar vi på A då. Ja, vad bra. Vi är andning. Ska du ta några djupa andetag? Det går bra? Gör det inte ont när du andas? Vi loss här. Ta några djupa andetag. Det blir jättebra det här. Fina andningsljud. Cirkulation då. Nu kollar vi pulsen. Kan du sätta dropp då? Kan du röra dina armar? Ja, det sticker i händerna. Ja, tryck framåt ordentligt. Jättebra. Bra. Fint. Orkar du röra benen någonting? Så. Känner du att jag tar på dig? Ja. Det gör du. Orkar du lyfta något i benen? Det är jättebra. Gör det ont när du gör så? Det gör inte ont, men det är somnat så det är lite jobbigt att lyfta på benen. Okej. Vet du vad? Vi kommer alldeles strax att vända dig lite grann på sidan här. Okej. Så. Då ska vi göra en loggroll. Då ska vi vända den på sidan. Vi kan ta den under loggrollen då. Då kan ni vara med och loggrolla. Och där kommer sjömästerskapet visa sjöräddning med hjälp av hjälpmedel, bland annat. Men de är... Så. Ska vi flytta hela bålen lite grann först? Vad ska man andra då? Jag räknar till 3. 1, 2, 3. Så. Händer vi 3 i huvudet. Räknar. Vi går vidare. Har alla grepp? 1, 2, 3. Inga sårskador. Bra. Vänd tillbaka på 3. Räknar. 1, 2, 3. Släpper 3. Så. Lisa, du står i vägen. Lägger på en film. Och börjar de från början. Jag tittar på A. Att gapa. Inget slem. Luftvägen är fri. Andning. Djupa andetag går jättebra. Ingen halsbensdag. Lyssnar. Ta några djupa andetag. Bra. Ser du? Gör det ont här när jag tar? Ingenting. Känner du på magen? Höften. Stabil. Puls. Kan vi kosta på oss ett blodtryck? Vad står det? Hej.
Fortfarande domnas benen. Men fan, du hade mobiltelefon. Orkar du röra på benen? Okej. Och lyfta i knäna. Jättebra. Bra, bäckenet var stabilt. Armarna, var de domnade, tror du? Jag tror att jag domnade benen. Okej. Gör det ont i nacken? Jätteont. Det gör det. Ja, det låter bra. Lägger på filten och väntar på att ambulans kommer och hämtar. Han skulle komma så. Så kommer du få åka iväg till sjukhuset alldeles strax med en ambulans. Då transporterar vi av till ett sjukhus. Då åker ni.